dagens avsnitt av Original på stan så träffar vi Hans Gunnar. Och som ni vet så är nattens köld hård. Så därför checkar vi in Hans Gunnar på Hotell Princess i Norrköping där han får värma sig, äta gott, sova. Och då var jag tillbaka här i Norrköping och jag har träffat på min vän Hans Gunnar här igen. Som vi ska checka in på. Vi ska inte ta Hotell Centric den här gången eftersom vi fick ett väldigt dåligt bemötande sist på det hotellet. Så den här gången ska vi se... Nej, det är inte det. Men vi ska kolla i alla fall på ett annat hotell där borta. Men... Vi kan ju säga i alla fall att du var väl nöjd med de här byxorna som... Ja, det var de sitter ju bra i alla fall. Ja, det är bara, ja. Nej, men det är ju lite fickor och grejer på byxorna och... Men hur har nätterna varit före annars då, den här tiden? Det har inte varit skönt. Nej. Svinkallt var det natt igen. Men förrgår, då var det så kallt som man inte kunde hålla i cykeln alltså. Nej. Strysdagen. Värsta kylan var det. Ja, det har ju varit kalla nätter nu alltså. Det här är ju bara... Det är ju bara början alltså. Det var minusgrader, det vet jag inte. Men det är en annan sorts kyla är det. Ja. Den kyls upp, neråt. Uppåt, så det känns i skorna. Ja. Och åt sidorna känns det. När det blåser, då är det inte bra. Nej. Då var jag ute där uppe som åker där. Nej. Och skog. Då drar det överallt, tycker jag. Men det är du värd, vet du. Ja, nu ska vi gå in på Princess Hotel. Hallå, originalen på stan här. Jag skulle vilja boka ett rum. Ja, men då har vi i alla fall kommit till ett trevligt personal och bra hotell vi ska checka in här. Och då ska vi... Har du lite kaffe? Jag kan... Nej, det gör jag. Jag är antirökare egentligen. Har blivit. Asså? Ja, jag röker. Jag köpte ett cigarettpaket nu. Men ja. Jag har hållit med 6 år. Snusar det. Det är, ja. Det är inte bra det heller. Ettan där. Så du... Här står det. Alltid gott kaffe. Ja. Klart du ska ta en kopp. Mördande reklam. Och sen kommer vi upp här. Då ska vi se. Rum 100. Du hade 115. Då är det här borta. Du kan ta kortet. Ska du gå framåt till. Ska vi se. Där då. Va? Det här var fint. Ja, nu är vi klara. Vi har checkat in. Ja. Och här, vad tror du det blir bra i natt här eller? Ja, det gör det. Ja. Får tacka för folk som har hjälpt till och swishat så att Hans kan sova här i natt. Ha det gött. Yes. Första våningen.